Fan, det är Malmöra här. Det är du som är... Mickey D. Är han Mickey D? Är du Mickey D? Mickey Plast. Mickey D utan en H. Steve, vad heter om guran lägger ner? Då är det på en blå kyn om skiva. Lägger vi ner på back? Ja, och finns det inte längre. Filma lite nu. Är du som är... Är du som är Rocky? Ja, är du som är Mickey D? Det är grejer det. Det är grejer! Ställ nu upp kameran.